Tjänst Palmsöndagen 2021. Idag får ni lyssna till jag som heter Mikael Kihlström och med mig har jag Eva Kihlström som kommer att sjunga och spela. Välkomna och nu får vi lyssna till en sång av Eva. Varsågod. Så stiger dagen ur nattens mörker, som ljuset kommer i mars, april. Du som mig skapar och ger mig dagen, nu sjunger livet sitt lov till dig. Du som så öppnar någon sin famn i kärlek, ett leende blir min frusna själ. O Jesus Kristus, du Gud och människa, nu sjunger livet sitt lov till dig. O Jesus Kristus, när allt är nära och andas trygghet, när fantasier blir verklighet, då helig ande är du min frihet. Nu sjunger livet sitt lov till dig. Då helig ande, sitt lov.
Idag är det palmsöndagen och temat för dagens text är Jesu väg till korset. Om 7 dagar firar vi påskdag och vi går nu in i den vecka som brukar kallas stilla veckan. Och vi ska läsa söndagens text och den hämtar vi från Markus 11 och verserna 1-11. Och där står det: när de närmade sig Jerusalem och var vid Betfage och Betania i Olivberget skickade han iväg 2 av sina lärjungar och sa till dem: gå bort till byn där framme. När ni kommer in i den hittar ni genast en ung åsna som står bunden där. En som ännu ingen har suttit på. Ta den och led hit den. Om någon frågar er, vad gör ni? Så svara: Herren behöver den. Och han ska strax skicka tillbaka den. De gav sig iväg och såg en ung åsna stå bunden ute på gatan vid en port. Och då tog de den. Några av dem som stod där frågade: vad gör ni? Tar ni åsnan? Lärjungarna svarade som Jesus hade sagt. Och då lät man den gå. De ledde åsnan till Jesus och lade sina mantlar på den. Och han satte sig upp på den. Och många ledde ut sina mantlar på vägen. Andra strödde ut löv som de tog från träden runt om. Och de som gick före och de som följde efter ropade: Hosianna, välsignad är han som kommer i Herrens namn. Välsignad vår fader Davids rike som nu kommer. Hosianna i höjden. Så kom han in i Jerusalem och gick till templet. Och när han hade sett på allt vände han tillbaka till Betania med de 12, eftersom det redan var sitt. Så kan vi läsa ur Markus evangelium. Precis som jag sa är det ju palmsöndagen. Och anledningen till det namnet, det finner vi i den text vi just läste tillsammans. Jesus han rider in i Jerusalem och hälsas av folket som bland annat strödde ut palmkvistar på vägen där han led fram. Och när vi läser texten så verkar det som att många människor tycks veta vem Jesus var. Eller i alla fall förstå vem han menar sig vara. Genom det intåget de just såg. Det ser vi och förstår eftersom folket välkomnar honom. Som David såg och ropar Hosianna. Vid den här tiden när detta hände så var Jerusalem en stor stad. Och ett centrum för handel, kultur och religion. Men det var också en symbol för förhoppningar och drömmar. Och särskilt i en tid när landet var ockuperat av romarna. Jerusalem var ju väldigt förknippat med kung David och den tid när landet var enat. Och Jesus rider rakt in i dessa förhoppningar. Och förväntningar. Och Jesus han blir hyllad som en konung. Och det är ju verkligen en konung som folkskadorna välkomnar. Men inte den sorts kung som de tror. Utan det är ju konungarnas konung och herrarnas herre som rider in i Jerusalem. Jesus han anländer inte till Jerusalem som en stridsherre, ridande på en stor häst, en hingst, eller dragen i en vagn, utan han anländer ödmjukt ridande på en åsna. Och det är som han vill signalera att han kommer med fred och frihet, och för att uppfylla det som står i profeten Zakaria, som beskriver det som, och där står det, han beskriver Jesus som en som är ödmjuk och kommer ridande på en åsna. Åsnan, det är ju tjänstedjuret. Och det är det i motsats till det
rustningsförsedda krigshästarna. Och ännu i vår tid, utöver vår värld, är åsnan ett djur som får slita och tjäna mänskligheten mycket. Åsnor över hela vår värld bär otroliga bördor på sina stapplande led. Och även idag finns det ju många som sätter sig på höga hästar. Jesus, han valde en åsna. Han som själv i skriften kallas för smärtornas man. Och Jesus, han finns där för oss alla. Finns för dig som kanske likt en åsna knäar under övermäktig börda, av vilket slag den är. Jesus, han kommer till dig med sin kraft. Med sin kraft för att du ska orka med. Om du plågas av synd, sorg, ångest eller smärta. Hos Jesus har du din konung och frälsare. Och på palmsöndagen så inleder vi vandringen tillsammans med Jesus mot korset. När vi läser Bibeln så möter vi Bibelns ord. Det är människor som Jesus där möter. Vi kan läsa och vi kan lyssna till Jesu ord. Vi ser honom bota sjuka. Vi hör honom förkunna Guds rike. Vi läser om hur Jesus utmanar både politiska och religiösa makthavare. Vi läser om hur han tillrättavisar Petrus, som tror att vägen ska vara lätt. Och vi läser om hur Jesus sittas och ber. Hur han blir lugn och förlikar sig med sitt uppdrag som världens frälsare. Palmsöndagen visar också att Jesus inleder vandringen tillsammans med oss. Jesu väg mot korset är en väg in i varje människas lidande. En vandring in i din och min ensamhet och utsatthet, men också en vandring som leder mot frihet och uppståndelse och evigt liv för dig och mig. När vår värld nu upplever en av sina största akuta kriser så kommer Jesus med hopp. Just nu är vi ledsna över att inte pandemin avtar och att vi inte tillsammans kan fira påskens underbara budskap i våra kyrkor. Men mitt i detta kommer Jesus med tröst, hopp och befrielse. Denna palmsöndag är det Jesus som följer med världen på lidandes väg. Ingen av oss är glömd. Ingen är osedd. Jesus finns mitt i lidandet, mitt i ensamheten. Och i en av dagens bibeltexter från Hebreerbrevet 14 kan vi läsa i vers 18. Eftersom han själv har prövats och lidit kan han hjälpa den som prövas. Han finns där hos dig när du öppnar ditt liv och sinne för hans förlåtelse och kärlek. Idag kommer Jesus till oss i vår gudstjänst. Men han vill komma hela vägen in i vårt hjärta. Och ge oss allt det han gav oss och hela världen i Jerusalem genom sitt lidande och sin död och sin underbara uppståndelse. Jesu väg mot korset ger oss idag tro och hopp och kärlek till honom som Gud sände för att rädda oss. Genom det lidande Jesus gick in under denna vecka som vi kan läsa om i Bibeln. Och som vi kallar stilla veckan, besegrar han det vi annars inte kan drömma om att befria sig från. Vår synd, vår skuld, våra tillkortakommande och försummelser. Men också vår död och våra nederlag. Det får vi fira och uttrycka på olika sätt denna vecka. Vi får denna söndag lovsjunga Jesus. Och det kan vi tillsammans göra genom att läsa och lyssna till en annan av dagens bibeltexter från psalm 118. Och där står det: Jag tackar dig för att du hörde min bön.
och blev min räddning. Stenen som husbyggarna ratade har blivit en hörnsten. Detta är Herrens eget verk. Det står för våra ögon som ett under. Detta är dagen då Herren grep in. Låt oss jubla och vara glada. Herre, hjälp oss. Herre, ge framgång. Välsigna den som kommer i Herrens namn. Vi välsignar er från Herrens hus. Herren är Gud. Han gav oss ljus. Ordna er till procession med kvistar i händerna, ända till altarets horn. Du är min Gud, jag vill tacka dig. Min Gud, jag vill höja ditt lov. Tacka Herren, ty han är god. Evigt varar hans nåd. Mina vänner som lyssnar, låt oss därför åter i tro fira denna vecka och steg för steg vandra nära Jesus från död till liv. Veckan med händelser som förändrade världen har börjat på nytt. Den kan också förändra ditt liv. Och jag avslutar genom att citera och be med en vers som finns i vår sång och psalmbok, och det är sången 442. En av verserna står där: går mot lidande döden, går mot uppståndelsen ljuset, hem till Gud och hos Gud beder du alltid för oss. Dig vi lovsjungar ärar, Jesus, det fattigas konung. Hosianna vi nu sjunger som barn en gång. Amen.
för att du har lyssnat. Och Gud välsigne dig. Och vi avslutar den här gudstjänsten genom att be välsignelsen. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och ger oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.